en sak vi måste prata om. Ja. Mamma och jag ska skiljas. Och jag ska dra. Vad? Ska ni skiljas? Måste vi flytta härifrån? Ja. Flytta från skolan och allting? Ja. Nej! Nej! Jo. Men. Jo. Jag hatar dig. Jag med. Hej Pearl! Ja, vad är det? Vet du att vi ska flytta från stan och byta skola? Va? För våra föräldrar ska skiljas. Vad säger du? Vad dumt! Jag vet. Ah, nej! Nej, nej, nej! Vänta på mig! Vänta på mig! Några veckor senare. Du Elin, vad stort det är. Ja, och mycket djur. Ja, barn, den där hästen får ni rida på hur mycket ni vill. Och det står en fyrhjuling i garaget. Kom in och drick saft med er. Kom du med, lilla pluttan. En månad senare. Kom, lilla Sjåke, får du träffa mina barn? Mm. Vad är det, morsan? Det här är lilla Sjåke. Hej, barn. Gillar du den här stället nu då? Ja, det är väl okej. Det är inte så illa som jag trodde. Och så har vi hästen och fyrhjulingen också. Mm. Jag undrar vad pappa gör nu. Ja, vad gör han nu? Tyst bäcken, jag mediterar.